intermolekylära bindningar, med andra ord bindningar mellan molekylerna. Och det finns i grunden tre olika sätt som molekyler kan sitta ihop. De kan sitta ihop med dipol-dipol, de kan sitta ihop med vätebindning och med van der Waals-bindning. Och de här har olika egenskaper, uppstår på olika sätt och är olika starka. Vi börjar med dipol-dipol-bindning. Dipol-dipol-bindning kommer sig av att vi har att molekyler som är dipoler, till exempel vatten som du säkert känner igen, där elektronegativitetsskillnaden mellan vätet och syret innebär att elektronerna kommer att vara vid det elektronegativa syret mer än hos vätet. Och då får vi en polaritetsskillnad där vi har en negativ ände vid syret och en positiv ände vid vätet. Samma sak på jodfluorid, där jod och klor binder till varandra. Och då är ju så att klor är mer elektronegativt än jod. Och därmed så kommer vi att få en nettoladdning, en negativ lätt nettoladdning vid kloren. Och därmed också en positiv laddning vid joden. Och det här innebär att eftersom de här är dipoler så kan vi få bindningar mellan dem. De ser som sagt, de är, man kan rita dem som små ovaler med plus minus. Och bindningen då ser vi här att det finns en elektrostatisk attraktionskraft mellan den negativt laddade kloränden och den positivt laddade jodämnen. Och på det här sättet hålls de samman. Där kan ju bilda större strukturer än bara två, utan de kan bygga upp sig i hela stora nätverk för att hålla sig ihop på olika sätt. Det här är en relativt stark bindning som funkar, som håller ihop saker. Och den dyker upp överallt där vi har just en dipol som först kan binda till en annan dipol. Vätebindningar, de liknar dipol-dipolbindningar men är mycket kraftigare. Och de här uppstår när väte är bundet till en starkt elektronegativ atom. Oftast kvävesyra eller fluor, men även i vissa fall klor. Och när de här grupperna, de sitter i närheten av en annan mycket elektronegativ atom, väte, syre, fluor eller möjligen klor, ja då kan vi få bindningar. De här då, eftersom det är elektronegativitetsskillnader, så får vi ju positiv och negativ ände på de här. Med andra ord, vätet blir positivt laddat eftersom det sitter bundet med en polär kovalent bindning till en av de andra. Och då får vi en bindning att om vi i någon kemisk förening har en kväve och den sitter tillräckligt nära en väte som är bunden till en annan där, till exempel en kväve. Ja, starka laddningsskillnader och då uppstår en vätebindning. Här kan ju uppstå med syre också. Behöver inte vara samma atom på båda sidorna av vätet förstås. Så att om en fluor binder till en väte, ja då kan det mycket väl uppstå en vätebindning till en syre. De här vätebindningarna som sagt är starka bindningar. Det är den starkaste bindningen som sker mellan molekyler. Där det inte är en kovalent bindning som uppstår. Oerhört starka och förekommer när vi har någon av de här. Det här bildar också ibland stora nätverk. Här ser vi till exempel vatten. Hur vattnet hålls ihop i ett nätverk av vätebindningar. Och de här vätebindningarna är det som gör att vattnet till exempel har en ytspänning. Genom att de här starka vätebindningarna håller ihop det, då får vi vattnets egenskaper med en mycket hög kokpunkt för sin molekylvikt, en extremt hög kokpunkt och en stark ytspänning. Van der Waals-bindning, den tredje typen, där uppstår, om vi tänker, uppstår mellan är icke-polära. Om vi till exempel tittar här på de här två atomerna,
då ser vi att de är skiljer sig. Elektronerna, som är de svarta prickarna, de är ju inte placerade på samma sätt. På den som är längst till vänster, där är de symmetriskt fördelade och vi får en jämn laddning. Vi har ingen ände av atomen som är mer laddad än andra. Däremot på den till höger, där befinner sig elektronerna lite mer åt det ena hållet än det andra. Och då uppstår omedelbart en viss polaritet. Den här uppstår då även när vi inte har tillräckligt stora effekter i bindningarna för att vi ska prata om en egentligen polär bindning eller så. Men de kan uppstå den här sortens asymmetri. Och de här asymmetrin, om de nu placeras nära varandra, då kan det ju bli så att en negativ ände hamnar nära en positiv. Och då har vi möjligheten att bilda en van der Waals-bindning. Och van der Waals-bindningar, de är svaga. De måste vara extremt nära. Och är därför någonting som vi egentligen bara behöver räkna med när ingen annan bindning kan vara i spel. Om vi inte kan ha en dipol-dipol, inte en väte, då kan vi se van der Waals-bindningen. I annat fall så är den så otroligt svag egentligen så att vi inte märker av det. Och då är det så att van der Waals-bindningen har några saker som vi måste tänka på. Och vi måste se att den här större molekyler ger starkare krafter. Och det är helt enkelt för att när de kan ligga an mer mot varandra, de ligger inte i fysisk kontakt, men det blir mer möjligheter att bilda sådana här van der Waals-bindningar när de är större. Och då sitter de ihop bättre, ger högre kokpunkter och så vidare. Och även om de har mer former som gör att de sitter nära varandra, då är det mer möjligheter där. Och van der Waals-bindning är extremt avståndsberoende. De måste vara nära för att det ska kunna bildas en van der Waals-bindning. Och tittar vi då på ett par exempel. Här har vi då former som gör att vi får en lång yta nära varandra. Och då får vi en stark bindning. Om de däremot bara kommer i kontakt i en enda punkt, ja, då blir det en mycket svagare van der Waals-bindning. Och det här kommer vi att se mycket mer av när vi tittar på organiska föreningar. Samma sak är de stora och små. Ja, är det litet, då finns det lite möjlighet att bygga upp en van der Waals-bindning. Och då får vi inte de här starkare effekterna. Däremot är de stora, ja, då är det ju mer möjligheter att få till det hela. Så, vi har alltså här några olika. Vi har tre olika bindningar. De är olika starka. Där vätebindning är starkast. Dipol-dipol-bindning är oftast nästan lika stark. Men beror givetvis på vilka det sitter. Även olika vätebindningar är lite olika i styrka beroende på elektronegativiteten. Och de har olika egenskaper, uppstår under lite olika förhållanden. Summerar vi det hela totalt där. Van der Waals-bindning finns alltid, men extremt svag. Vätebindningar, den starkaste bindningen mellan molekyler. Och vätebindningar, det är det som ger vattnets ytspänning. Men när vi har starka bindningar, då får vi också en hög kok- och smältpunkt och ämnen som vi känner igen, som till exempel